Välkommen till den lättsamma podden Let Me Know om den amerikanska rockgruppen Kiss med Marco och Bernt. Nu kör vi! One more time. And then you let me know. Men Roger, drick inte sprit i sändningen. Det är inget bra. Vatten. Nej. Jag såg nog hur det var. Ja du Marco och Roger. Vi ska ju inte dricka sprit i sändningen. Men vi har någonting helt fantastiskt. Vi har nämligen Roger tillbaka. Jaha. Roger är väldigt, väldigt omtyckt. Allting som han säger älskar alla. Och då tänkte jag så här, vad bättre kan vara än att vi släpper lös Roger i en 8 timmars podd. För så långt kommer det att bli ifall Roger får berätta alla sina grejer. Eller vad säger du? Får jag bara fråga dig, varför är du så fascinerad vid längd? Det har inte med längd att göra, det har med meter per sekund att göra. Det vet du. Jaha. Så Jag tror, för det är väldigt fascinerande att allt ska vara långt. Så jag undrade om det var någonting speciellt där. Ja, Det är ju så här, Marco. Vissa köper dyra bilar och vissa vill göra många långa poddar. Det är så du kompenserar. Ja. Okej. du vet Marco, vi har ju blivit inbjudna till en annan podd som vi inte kan berätta vad det är för någonting därför att det inte är inspelat. Men de tyckte att 20 minuter, det räcker bra. Och jag sa att det får man inte mycket sagt på. Om vi ska återgå till Roger så är det på det viset att han är en väldigt, väldigt populär gäst. Och därför så släpper vi in honom lite då. När det är precis sådär man känner att nu skulle det vara gött med lite Roger. Och just du så tycker jag att det känns gött med lite Roger. Ja, det var en snäll version på det du sa. Jag har för mig att det är Roger som säger, nu är jag redo igen. Och vi bara oj då. Det var inte så det var. Jag tar för mig att det var så egentligen. Var det så det var? Nej, men så kan det ju inte ha varit. Ja. Men hur som helst i alla fall. Välkommen Roger Nilsson tillbaka. Tack. Vad har du att bjuda på? Vad finns det? Vad har du liksom grävt fram sen sist? Ja, idag kommer det ju bli, som Marco alltid tycker att det blir så jävla spretigt när jag är med, så kommer han få hjärnblödning idag. Aj då. Mm. För idag har inte jag specifika ämnen utan jag har massa olika saker jag vill gå igenom som jag funderar på. Ska vi släppa lös Roger? Jag tänkte vi skulle börja med Gene Simmons i Dalhalla faktiskt. Nej, men det är ju gammalt redan. Vad är det med Dalhalla? Med Dalhalla, det är det att det är till dagens datum 938 biljetter sålda till den konserten. Hoppla. Ja, men då har det ju ökat med nästan 300 va? Ja, 300. Ja, men då går det fram. 3000 är siktet. Men de tar in 5288 på konserten liksom. Och 938 är sålda. Ja, men då är det på god väg dit alltså. Det är ju raggarväck. Jo, ett tips till alla nu när ändå pratar om Gene Simmons. Det är raggarvecka uppe i Rättvik. Och jag har fått inside information. Man ska inte in i Rättvik när det är raggarvecka. Du kommer bli frustrerad, du kommer hamna i slagsmål för att du hatar gubbar som visar brevlådan och allt möjligt. Och du kommer inte förbi för de har så långsamma bilar som ska puttra och de kokar över och allt möjligt. Så att slå in i GPSen när ni åker väldigt tidigt. För det är nog en avfart en bra bit innan Rättvik som gör att man kommer direkt till Dalhalla. Så säger man bara hej då till Rättvik helt och hållet. För man ska inte in där på raggarveckan. Ja, det kommer aldrig ut därifrån. Nej, för det var en kund som sa helvete eller då ska jag inte jag dit. För det är nämligen pest i Rättvik under raggarveckan. Det låter lite illa det där men... Ja, men det är så illa.
Oj. Ni har väl köpt i Göteborg också, va? Ja, Det kan... Där kan inte jag sitta och avslöja nu. Jag har ju någon slags rykte om att jag inte köper biljetter alls. Det finns någon snäll människa som... du har köpt biljetter till alla spelningarna, Bert. Ja, jag har köpt biljetter till alla svenska spelningar som vi vet om. Japp. Ja, men det var ju bara förköpet där på 75 spänn eller konsertbiljetten. Det var ju den man köpte liksom. Ja. Det var ingen... Vad kostar det att komma in sen på stället? 395 kronor tror jag. Men Shit, då får det man är ju så dyrt. Då får man åka så mycket man vill också. Om man inte vill åka då kan man bruka. Jag tror inte det är en åkband. Jag tror att det bara Ja, men de har gjort säkert som Gröna Lund att nu för tiden måste du köpa åkband oavsett om du vill eller inte. Jaha, okej. Ja, så var det när jag gjorde Bernts önskan glad där, att vi fick gå in helt gratis där och spela in en sekvens utanför stora scen och Bernt stod och dreglade där och så här har jag sett Kiss. Men jag har en liten annan fundering med Dalhalla. Alltså biljetterna är väldigt dyra dit på Gin. Ja, men det är en exklusiv konsert. Han ska ju spela för 900 Firestarter där uppe. Jo, det ska han också. Jo, men när jag tittar på andra konsertställen på hans turné så ligger biljetterna på hälften av pengarna bara på de andra ställena. Ja, men det är ju festivalspelningar mycket i Finland och sånt. Jo, men de där han inte har festivalspelningar så ligger biljetterna på runt 56 euro. Ja, då är det Live Nation som lägger på rätt så bra. Arena, inte det sådana ståplatsgrejer som tar in ganska mycket folk? Ja, det är ju lyxigt. Jag får ju sitta i sådana fina bänkar. Vi har ju mysiga sittplatser. Med läderklädsel och allt möjligt. Och du kan luta dig bakåt och allt det här. För jag tror inte att det blir mer än 1500 pers alltså. Vad du var negativ nu då. Så många kan inte bli sjuka. Varför är du så här nu då? Du älskar ju Gin. Jag hade ju velat bara att det var vi 4 och Nattis typ själva på hela arenan. Det hade varit jävla yes. Vad är det, Roger? Herregud, ja. Hur många biljetter är sålda i Liseberg då? Vet du det då? Den statistiken går inte att få fram. Okej, den går inte att få fram. Nej, på Dalhalla sitter jag och räknar stolarna hur många som är sålda. Men känner inte vi en person som är någon form av, inte artistansvarig, men något åt det hållet på i Liseberg? Det är väl bara att han hör av sig till oss. Nej, jag känner ingen där. Det har jag för mig att vi gör. Jag får titta du får kolla. Bert ska titta och återkomma till dig, Roger. Ja, för jag har ju köpt Göteborg också. Men det är ju bara en backup ifall det blir inställt på Dalhalla. Ja, men det blir det inte. Det behöver inte vara orolig. Så du ska inte åka till Göteborg? Jo, om du får åka till Falun, Rättvik. Nej. Det kommer bara 5 000 i Dalhalla. Ja, men det blir väl som vanligt. Man bara, jag åker ändå. Så drar man till Göteborg lik förbannat. Ja, såklart du åker. Det är bara en tågresa ner. Ja, vi har ju kollat med Dalhalla om de brukar ställa in spelningar på grund av dålig biljettförsäljning. Och de svarar att de ställer sällan in konserter. För även om det är liksom 1500 pers så kommer det täcka Gins kostnader. Så får de in pengar på maten och drycken och allt det där ändå. Så att det är nog inga problem. Ja, det är ju bättre förutsättningar för Bernt här också att kunna skrika fram Firestarter, Firestarter. Jag tror Gin hör bra från andra bänk, det tror jag. Ja, eftersom jag sitter längst fram i mitten så kommer jag sitta pix, plektrum. Ska du ha sådana här som har en hov med dig då och sen hänvisa till ditt barnbarn? Ja, man får inte ha hovar med sig på konserter. Det har en fått erfara att hovar icke välkomna. Ja, sen dök det upp idag om Ace där ju. Ja, var det officiellt på Gröna Lund? Ja, det är ju på deras hemsida. Oj. Men vi kollade med Gröna Lund och fick svaret att det där är inte alls säkert. De vet inte ens om han kommer i sommar. Nej, för att det beror ju på passet och Skatteverket där borta. Ja, men jag börjar misstänka att det där är en annons som ligger kvar förra gången det blev inställt. Det kan det vara. Det är den annonsen. De har inte koll på sin hemsida. Och då finns det ju alltid folk som... Nu vart jag besviken. Men då går ju folk
och söker på Ace Frehley och Gröna Lund och så får de upp den där. Ja. Och sen så kan de inte hålla sig utan måste gå ut i de här stora forumen och fråga, är det någon som har hört något? Är det någon som har hört något? Ja, och den här gången var ju nyhetsläckaren Roger och så ringer Johnny mig tidigt på morgonen. Har du sett Ace ska komma? Ja, vad fan pratar du om? Det finns ju på er grupp där. Så går jag in och tänkte, men det är ju han som har... Ja, men det där måste du säga, det är ju farligt. Jag håller på att köra av vägen här. Så det kunde ha blivit en dödsolycka, säger Johnny. När jag såg det så reagerade jag inte. Jag tänkte, vad fan, de bara bokade om datum. Jag tänkte, det låter ju liksom ganska rimligt. Det kanske blir framflyttat eller någonting. Men sen så började jag tänka efter så här, bara, vänta nu, undrar om inte det här är från förra gången att det ligger kvar där på sidan. Det är bra, nu har du bra erfarenheter så då kan du söka jobb på Aftonbladet Expressen. Du slår många av deras stjärnspäckade journalister på granska och fakta. Det var Natti som kontaktade Gröna Lund och frågade. Ja, för hon tyckte pappa spårade ur lite för mycket. Nej, för jag frågade henne om hon hade sett originaldatumen någonstans, om det fanns något sånt. Och då fick hon bara svaret att alla artister är inte bokade i sommar och vi hoppas ju att det här, men det är inte alls säkert det blir någonting i sommar. Ja, bra Natta, det är bra, så ska det vara. Men hur ska vi göra nu då? Ska vi ta bort det här påståendet? För att... Nej, alla andra gör såna här clickbaits. Det här är en clickbait, heter det då. Fast det är inte där. Vi vill ha tittare till podden och till... Ja, men det här blir ju tittare till podden, för vi gör en påa där Ace är på G och så klipper man direkt när man ska se att han inte är det. För jag tänkte jag skulle gå in och skriva att det eventuellt var från förra gången. Så tänkte jag så här, nej jag gör inte det. Jag håller ju på att köra av vägen, så låt det vara det. Så kanske det står någonting, stor bilolycka i Göteborg. Ja. Men där, bara för att avsluta Gini Dalhalla. Hade det inte varit smartare om han hade kört en konsert på Cirkus istället? Ja, Cirkus eller Gröna Lund hade varit mycket, mycket bättre. Ja, eller någon... Gröna Lund hade ju slagit på alla sätt. Om man ser utomhus, sommaren och allt det här. Visst, det kan ju regna, men skulle det vara solsken så är det ju jättehärligt. Fast Gröna Lund är en värdelös ställe, så tyckte jag att stämningen på Gröna Lund förra gången var så himla skön. Ja, det var ju magiskt, den konserten. Ja. Så att han kunde ju spela på Skansen också, där uppe på den scenen där också. Ja, absolut. Men han skulle alltså kört en trippel. Ena kvällen så står han på Skansen, sen är han på Gröna Lund och så avslutar han alltsammans med en sån här liten mysspelning inne på lilla Cirkus. Ja. Och det är samma publik hela tiden. Ja. För jag tycker det är lite klantigt att lägga det upp i Dalhalla med tanke på också att om det raggar. Men det kan ju vara så att Dalhalla har lämnat intresse och tyckt att det var så bra sist. Jo, jag vet ju att som jag förstod så hade ju arrangörerna i Dalhalla frågat Gin om inte de kunde göra någonting i framtiden tillsammans. Så det är det jag har hört. Och då var det väl så, men när man släpper liksom typ Lisebergs, det hade ju gått ut samma dag, men nu brann det ju där nere så då sköt de ju på, men undrar hur många de förlorar i Dalhalla på grund av att det inte... Men Dalhalla är ju speciellt, det är ju fortfarande det här att nu är det Gin, det är inte Kiss. Det är Gin som kommer och de flesta, de känner han för tunga, men de flesta kanske inte vet vem det är överhuvudtaget. Om du tar bort sminket och sånt här. Och då blir det ju svårt, så att det blir ju aldrig... Ska man vara ärlig så tänkte jag att, jag pratade med Niklas förut, 3,5 förhoppningsvis. Mer tror jag inte, och då tyckte Niklas att jag var optimist, för han tog bort 1000 pers minst. Och så jag tar bort 2000. Ja, du tar bort 2000. Så att jag är optimist och tänker på att han kommer dra. Det kommer lite folk från Finland och kanske några från Norge och sådär. Men om det hade varit Paul istället? Hade det kommit med folk då? Eller är han i samma bag som Gin, att de är bara stora i Kiss men inte utanför? De är bara stora i Kiss. Det ser du på Spotify. Där har du resultatet. Ja. Det händer ingenting sen. Det är vi som vet det. Vi tycker att han är stor. Men det är ingen annan som tycker det. Tar du bort sminket så är de vilken rockstjärna som helst egentligen. Och det är inte så märkvärdigt.
Nej, Och då har du ju också minus showen. Det finns ingen show. Han blir ju som Bernt brukar hata så här Bob Dylan-aktig. Som tur så blir han inte lika tråkig som Bob Dylan i alla fall. Så att det är det som händer, att du tar ju bort så mycket som folk förväntar sig. Explosioner, blodregel och flygningar och allt det här. Du känner värme och allt det där försvinner ju. Sen tror jag också beror lite på vilket förband det blir också. Jag hoppas på inte ett skit. Inga förband alls, bara gin. Ja, okej. En myskväll med gin så att vi kan sitta där uppe och ta en öl. Och så promenerar man lugnt och ner dit för att alla har sittplatser. Och så kommer gin ut, nu börjar showen. Och så applåderar vi och så börjar han. För jag vet... Då börjar han med Morning Light där. Så Ja, tjena. I'm waiting for the morning light, and every night I wonder why. I always try to play it cool. I mean hello but say goodbye. And I can't help myself, I'm wide awake all through the night. Keep waiting for the morning light, and here I'm all alone, sitting by. Jag kanske inte får säga det här, men det finns en person som har föreslagit band till Jeans hjälpreda. Oj, vad är det för band då? Vågar säga det? Ja, vad får jag höra här nu? Bernts favoriter, The Gems. Mässor. The Gems. Självklart. Nu ser ju bara Bernt backstage. Utan att tänka på konsekvenser. Du var ju stum sist när flickorna var med, så att du ska nog inte träffa dem så Ja, mycket mer. men det är ju så här att då kommer vi ha kakprovningen till slut i alla fall. Men tänk på att de har brottardräkter och du klarar inte av det. Jo, det gör jag. Ja. Gene Simmons har ingen brottardräkt. Nej, men de andra har det. Ja, men att nu fokuserar vi här på Gene Simmons och prova hembakta kakor. Okej, men det var gin då, så då går vi vidare på nästa då, eller? Det kan vi göra, för jag hade ingenting mer där. Det är 938 biljetter sålda till Gin i Dalhalla just nu i varje fall. Se till och försök få med personer i bilen så att ni inte åker bara 2 stycken om baksätet är tomt, så att ni är lite fler och så att man kan få ner kostnaden. Man kan ju dela på soppa och sånt här, så då får du spara ju alla pengar som vi gör med Roger och Natta. Då splittar vi och bjuder dem på det mesta också där. Ja, med andra ord så är våran bil full. Ja, våran bil är full. Så att den är full. Så där finns det ingen plats. Så att men de här andra, de kan ju ha en egen kissfest i sin bil när de ska åka därifrån de åker ifrån och så upp till Dalhalla. Ja. Och det som är så bra med det är ju att man kan ju liksom komma på sin egen kissfest under de här timmarna, alltså på vägen upp. Och det är bara ens egen fantasi som sätter gränser, och då kanske man till och med kan komma att tipsa oss om vad de gör på sin kissfest i sin bil när de åker upp till Dalhalla. Det kan ju bli en podd bara det. Vi kan göra en tävling. Vill ni ha Bernt i bilen? Är det så man blir av med mig, så att det blir 2 lediga platser i... Ja, det blir lugnt och skönt i bilen istället. Bruce Kulick la ju ut för några år sedan en bild på en kassett ifrån Pauls demo på Crazy Nights-plattan. Och den här kommer upp lite då och då i olika forum där folk håller på så här: den här skulle jag vilja höra. Det roliga är att allt finns. Ja, allt finns väl ute på den. Ja. Får vi höra den nu? Är det nu vi ska få den? Alltså, nej, du lyssnar på Roger här då, så vad han säger. Så det här är egentligen ingen punkt, det är mest bara en information. Så när det här avsnittet släpps så kommer jag lägga upp en länk till komplett med alla låtarna. Ja, men det är bra. För det är 9 låtar, jag kan ju bara säga vilka det är. Det är I Fight Hell to Hold You, Turn on the Night, Crazy Nights, When Your Walls Come Down, Time Traveler, Bang Bang You, My Way, Reason to Live och Hide Your Heart.
Ja, och Time Traveler hade vi ju med på din senaste podd när Precis. du pratade där. Precis. Bra version där också. Ja. Var inte det de här... Är det inte vad några heter som de? gett ut en bok som heter Time Traveler? Nu tycker jag att ni känner igen det här. Vad hette de som sjöng den? Time Traveler? Nej, det var inte Time Traveler, det var Sword and Stone. Det var Sword and Stone, ja, just det. Det var den. Men den är inte med på den här kassetten. Det är därför jag blir lite så här, undrar, är det någonting som han har tagit bort eller är det någonting som har kommit till efteråt? Eller Det kan ju vara en tidigare grej. Absolut. Ja. Men alltså eftersom det finns så lite med Paul Stanley i demoväg. Jim finns ju i hans låda liksom. Det är hur mycket som är. Paul har ju inte släppt ut knappt ingenting liksom. När jag lyssnar på de här låtarna som hamnar på plattan då, Crazy Nights och Turn on Night. Alltså demorna låter ju nästan som studioversionerna sen. Ja, men han har väl alltid varit rätt så duktig på det, att det låter väldigt färdigt. Ja. Jag har för mig att Alex också har sagt att hans demosar är väldigt färdiga. Ja, de låter nästan... Det är inte identiskt som skiva, men det är väldigt snarlikt alltså. Ja, då är det väl det att han vet vad han vill ha. Ja, det är redan klart liksom. Ja. Jämfört då med Gene Simmons som inte riktigt vet vad han vill ha alltid. Nej. Då blir det lite annorlunda, för där kan ju låta när man får leta. Jaha, där är den biten och där är den biten och sånt här, så lite annorlunda. När vi ändå pratar om demos, Gene Simmons släppte ju sin den här boken, och du fick boken, var det figur och CD-skivorna? Nej, jag tror det var bara boken och CD-skivorna. Det kostade typ $80 eller något sånt där. $80, och jag var för sent ute för att... Det satt för att jag skulle beställa det där, men så men jag gör det imorgon bitti. Ja, då var det för sent. Ja, då var det för sent. Jag tänkte att det fanns olimiterat sådär. Så jag varit lite avis när jag såg att vissa la upp att nu har jag fått boken. Jaha, jag var tvungen att lägga upp det som ett jävla inlägg också här. Jag undrar hur många exemplar man kunde beställa i stöten. För det finns ju de som tycker att varför köpa en när man kan köpa många. Alltså, du tänkte så, ja det kanske det fanns också. Ja. Elaka jävlar, ja, just det. Men jag tänkte, alltså, det var 5 år sedan när kom The Vault, va? Ja. Jag tror att det här är ett restlager. De ville bara bli av med de här grejerna liksom. 800 plus frakt och lite tull. Du hade ju fått den här för 1500 spänn alltså. Ja, men 300, det var inte cirka så 300 i moms och tull, säger de som har fått den. Ja. Men det var inte så farligt tycker jag ändå. Nej, helt överkomligt pris alltså. För boken är fin. Så att den men däremot något som inte är överkomligt, det är den här som Kiss Online släpper ur Creature of the Night som kostar 10 lax. LP-skivorna också. Ja, just det här. Jag förstod inte riktigt vad det var först när jag såg det. Jag bara sagt att tar de så jävla mycket betalt för de här kläderna, tänkte jag. Att det var något exklusivt. Jag förstod inte att det var LP-skivor först när jag såg det. För det tänkte jag att det släpptes för samtidigt som CD-skivor, men det gjorde det tydligen inte. Nej. Det var bara CD-skivsboxar som kom först. Men folk var ju skogstokiga på att de tog 995 spänn för den där liksom, dollar. $995. Ja, det är mycket alltså. Oj. Hur många LP-skivor får du då? Men det här är ju konstigt, för folk gnäller ju inte annars. De kan ju köpa en sån här Double Platinum Picture Disc för 5000 spänn utan att blinka. Men nu gnäller de när de får en jättebox. Men hur många LP-skivor fick man med där då? 10. Nej. Det var färre. Är det 5 eller 6 något sånt? Ja, någonstans. Jag tror att det är 6 LP-skivor. Och sen fick du allt det här lullullet och allt det här. Ja, någon hoodie får du CD-skivorna också då? Nej. Ja, det är bara LP-skivor? Ja. Jaha. Fina grejer. Ja, men den kommer ju många köpa, sen ligger den bara där. Ja, men frågan är... Skivorna eller innehållet? Den här boxen, de kommer ju inte spela upp skivorna. Nej, för de är för dyra för det. Det finns ingen vits. Ja, herregud. Ja, okej. Ja, det är tur att jag släppte det där träsket i alla fall, att hålla på och samla på vinyl. Det enda jag vill ha därifrån är den boxen, hit med boken. Och turnébokskopian, den kan jag ta. Sen resten, varsågod. Ljud skulle jag säga.
Jag vill ha plektrumen. Jag såg det plektrum är också. Ja, det är ju samma som den vanliga boxen fast i LP-format istället. Det är exakt samma saker i det med promokorten och plektrum och allting. Ja, Det var lite lullor runt omkring och sen hux så kostar den liksom $995. ja, de var dyra som attan. Men Nu ska Bernt försvinna. ja, nu ska han göra någonting nu. Ja. Nu har han varit och köpt den här Creatures-boxen. Ja, men det där är ju en vanlig japansk utgåva. Bernt, det där är ju ingenting att komma med nu. Du är ju helt ute. Med den här. Nej, men du är ju helt ute. Du måste köpa boxen och du har varit för snål att köpa boxen. Inga plektrum. Men är det där är ju inte boxen. Nej. Det här är den lilla, Ja, det är den lilla boxen. Ja, men det där är snålisboxen utan stora låda. Ja, Bernt. Men jag har inga plektrum i den här. Nej, du har ju varit för snål, Bernt. Du måste öppna lädret. Det kan ju inte hålla på så här och komma med grejer. Men här finns det en bok också. Här finns det inga plektrum. Och så hoppar vi vidare med Paul igen. Jag tänkte på det här med att han hade en annan sminkning i början av 74. Ja, banditen, ja. Just det. Det finns en variant på den. Ja. Är det den du kommer att droppa nu? Ja, då finns det flera varianter på banditen. Ja. Ja, det beror på vad du menar med flera varianter. Det finns ju en som är helsvart inuti och en som är silverfärgad inuti så att säga i konturerna. Mm. Men Ace Frehley har ju varit ute och droppat information. Är det du är på gång med nu? Nej, jag tänkte bara köra en analys på att undra om inte han var på G och byta ut stjärnan emot det här sminket alltså. Nej. Det där var en rekommendation utan någon. Ja, men om du tänker efter, under klubbdagarna, från början så hade de ju bara liksom ingen smink alls typ. Och sen så fick de lite vitt ansikte, sen fick ju Paul sin stjärna. Ja. Men ändå nyårsnatten, december 73, och i januari, 8 januari och 26 januari så har han ju det sminket på de 3 konserterna. Jo, men det har ju stått i böcker har jag för mig, eller så har jag hört det någonstans. Att det var en rekommendation utav folket runt omkring Kiss. Okej. Att det är därifrån det kommer. Och jag tror inte han själv tyckte om det heller. För att han kände sig kanske inte bekväm i stjärnan från början. Att han är ju lite speciell på Stanley när han förstod att han är stjärnan. För han hade dem ju även under när de hade rehearsal, alltså repetitioner. Ja. Så hade han ju där också. Och sen gjorde hon den här fotosessionen med hon Rubenstein då, med röda bakgrunden. Då finns det ju både med stjärna och utan stjärna. Ja. The bandit makeup, which is very different. How did that start? And then you ended up doing the star instead. Well, the way that actually came about was the star was first. Oh. And it's not quite so simple because you're painting a flat object on a 3D face. So you have to have it look like a star from the front, and yet because of your nose, you know, you have to play with the perspective. Anyway, Okay. So I did the star first, and then the president of the record label early on said to me, well, you know, it's kind of swishy, it's kind of effeminate, or, you know, whatever. He also wasn't crazy about the way I moved around on stage. He thought, you know, you should be more macho, you know. And I thought, okay, I'll be a sport and at least try some of this. So I just came up with this Lone Ranger, you know, Bandit as it became known. And it lasted maybe a month. Oh. And I just went, you know what? My gig, my face, my makeup.
and I just went back to it. So a lot of people believe that came first, but it actually didn't. It came after. Well, how many public appearances, photo shoots, or shows did you do? Because if you Google Kiss Bandit or Paul Stanley Bandit, like quite a good number of images come up. I think some people have taken the ball and run with it. Like there are screensavers. People have made merch with this kind of alternate image of your face. hmm How long a run did the Bandit have? I'd say a month. I mean, but like, did you do a photo shoot? Like, where are these images Oh coming yeah, from? there's actually 2 photo shoots by a photographer named Rayanne Rubenstein, and one of them has me in the star, the Star Child, and then the other one has me in the Bandit. So there's 2 very similar photo shoots, um, but I think there was one real photo shoot, and that was Rayanne's. And then there was a bunch of live pictures. Det finns 2 grejer som har framkommit ganska nyligen. Det ena är Paul Stanley själv som då har varit inne och diskuterat olika sminkningar. Och han berättade en sak som jag inte visste om, och det var att under en period så testade han att vara helt rödsminkad i ansiktet, bara rött, inget annat. Och Ace Frehley säger i någon intervju ganska nyligen, ett tag så hade Paul Stanley en outline runt sin stjärna. Så att det var... Det stämmer. Och då säger Frehley i den här intervjun, fast det här kommer ju Paul totalt att förneka överhuvudtaget. I don't think that many people have realized this, but on this specific occasion, if you look closely on this at this photo, you actually outlined the star with silver. Do you recall experimenting a bit with the design at the time? Well, that's very interesting. Yeah, it is. Yes, very funny because I didn't even remember that. I have no idea how many times I did that, but I'm surprised to see it. Quite honestly, I didn't do it long enough or often enough to even remember it. Okay, yeah, interesting. Yeah. But this, might... I mean, yeah, continue. I vaguely remember it, but it wasn't worth the time, and I have no recollection of doing it often enough that I would even recall it. Mm. And this is an old question, of course, but nevertheless, why the one star and why the right eye? Good question, and I'm not really sure. If I really think about it, it could be, I'm not going to play psychiatrist, but it could be that's the side with my microtia. That's the side that had the ear that was deformed. So it might have been that reason. And probably, honestly, because I'm right-handed, it was easier to draw it on the right side of my face than to draw it on the left side of my face. Yeah, but you mean... And the idea, yeah. Yeah, but you mean that it was to compensate that side of your face that your deformed ear was, yeah. Yeah, subconsciously, that may have played into it for sure, to kind of balance that side for me, and also the convenience of doing the right side and being right-handed. I think between those two, and perhaps because, and again, I don't want to play therapist, but I think that perhaps because I didn't have symmetry, so to speak,
in my face and my features, I didn't have symmetry in terms of the star. I just had one. I'm going to tell you something, but, Paul will never admit it. But, for a while, Paul's makeup was exactly the way you see it now, except he had a circle around his eye. Like the dog in the Little Rascals. Edie. Yeah. Petey. Yeah, and we were working at that club, the Daisy, developing our makeup, and I looked at Paul and I said, why don't you try putting a star over your eye? And he did. Varför? Jag vet inte. Men jag tyckte det var intressant det här med Paul Stanleys eget resonemang kring att vara helt rödsminkad i ansiktet. Ingenting annat. Hur hade det varit? Roger, du brukar vara bra på... Ja, men Jag har aldrig sett det någon gång. Nej, det där lät inte bra. Men Marco, du kan väl photoshoppa en där den är helt röd i ansiktet, så får vi se hur den Nej, bilden ser ut. det vill jag inte göra, för den var så dum. Det var en Bernt-idé det där, helt och hållet. Ja, men det är inte ens jag som har kommit på det. Jo, det där har du kommit på. Nej, inte ens när jag sov skulle jag kommit på det. Det här är Paul Stanley själv. Jaha, okej. Men hade det här funkat, tror ni? Om man hade haft andra smink istället? Hade det Nej, för den är ful som fan, tycker jag. Det för mig till cowboy-tider. Ja, det är ju en Lone Ranger-mask. Jag tycker inte det har med rock att göra. Den passar in, om man säger så här, den passar inte in med de andra karaktärerna. Det är ungefär som Peter Criss sminkning på första albumet. Passar inte in med de andra. Nej. De är stilrena, han är plottrig. Och jag tycker den här Lone Ranger, den blir så jäkla dominant på något sätt, som en svart jävla solglasöga här i mitt i facet ungefär. Ja, så med silver i. Ja, jag tycker det blir så. Då är stjärnan i sin enkelhet, den är så himla stilren. Som Ace och Gene och Peters original innan han börjar med de här jävla olika skiftningarna med färg. Jag gillar Peter Criss första när han är svart. Ja, du gillar inte den som är på debutskivan, med andra ord. Nej, den är ful. Den är ful som fan. Den går bort. Och sen gillar inte jag Peter Criss när han har... Och samma med Ace Frehley när de börjar med så här ögonskuggor och det ska se ut det där. Nej, jag gillar det här enkla svarta, som Gene har bara svart, Paul har svart, Ace har silver och en svart kontur. Då passar det. Och så hade Peter Criss svart. Då räcker att han hade lite på näsan. Det räckte. Ja. Sen hade han ju också rött läppstift, har jag för mig. Så kan det vara. Ja. För jag vet ju när de lämnade in sina patentpapper på sminket 74. Då satte de ju in Peters sminkning från originalskivan i det kontraktet. Så de hade antagligen inget patent på när han gjorde om det sen. Ja, den är ju förenklad och den är ju mycket bättre, tycker jag. För då ser han så tittar ni på de första bilderna på Peter Criss. Han ser ju farlig ut. Ja, men jag glömmer aldrig den här affischen som var med i Poster. När han står med en kniv i... Ja, den är ju... Oj, alltså, och Gene rökte när han blödde. Ja. Alltså, de var ju jättehårda. De var jättehårda då. Ja. Peter var det hårdaste som fanns. Sen kom det här jävla krusidullandet och Ace fick så här... Heter det ögonskuggor de sätter på? Ja, precis. Ja, då är han ju på väg åt det här transhållet och jag har lite svårt för det där. Nu är inte jag så här SD att jag går igång på det här transerna som går och pratar på dagis. Det skiter jag blanka fan i. Det är upp till föräldrarna att säga vad de tycker om och sånt där. Jag har inga småbarn längre, så att det struntar jag i. Nej, det blir för mycket. Jag vill ha det här stilrena. Stilrent, och det är snyggt, tycker jag. Varför slutade Gene att sminka sig på ögonlocken sista åren? Det tror jag har med allergi att göra.
För alltså i Dalhalla, vissa bilder jag har därifrån när han tittar upp, då ser det ut som han har liksom satt en sån här på ögat och målat runt liksom. Ja, men jag tror att det handlar om ögonirritation. Att han får ont i ögonen utan sminket. För du vet, det är ju smink och det är fett och nu är de ju inte så här unga längre och det rinner ner. Jo, men det ser inte klokt ut. Nej, men det där vänjer man sig vid. Så att han tycker inte om att ha sminket därför att tittar du på vissa perioder så har han varit väldigt rödögd också. Så är det ju som man har gråtit fast han inte har gjort det. För att det är säkert allergi att det är jobbigt. Det är väl bara för att allt ska stå längst fram. Man ser det där, sitter man en bit ifrån så märker man nog inte på det sättet. Och sen har du ju risken där om han svettas och det blir irritationsmoment. Då kanske handen åker upp helt plötsligt och börjar klia och sen har du ingen rolig sminkning helt plötsligt sen. Så att det är mer en sån grej man har gjort. Och där har ju Gene Simmons haft i omgångar har jag för mig också. Sen kan man ju diskutera om Genes sminkning att den har blivit fulare med tiden. Och jag tror att det är mycket att göra med ansiktsformen som förändras med tiden. Det är ju en variant. Ja, det blir lite haker och tittar du både på Paul och Gene så sminkar de ju ansiktet så att det ser mindre ut. För de drar av så här. Medans ansiktet egentligen fortsätter men du ser ju bara sminket. Så det där har med det att göra mycket. Sen har ju inte Paul ändrat stjärna men Gene har ju haft olika sminkningar och sånt här. Ja. Och sen kan man väl säga att Tommy Tejers Ace-sminkning är ju lite annorlunda än vad Ace Frehley's var. Så att Spaceman-sminkningen får vi säga, inte Tommy Tejers sminkning, Spaceman-sminkningen. Den är lite annorlunda. Den är mer grov hos Tommy Tejer än vad den har varit förut hos Ace Frehley. Ace Frehley hade finare och sen har den blivit lite grövre. Jag gillar ju Ace när hans stjärnor var helt silverfärgade. Ja. Alltså på Harder than Hell-tiden och det där. Ja, det var stilrent och snyggt. Ja. Vem är rikast i Kiss? Vem som är rikast i Kiss? Ja. Vem har mest det är lågt hängande frukt. Ja, vi kan ju säga då att Ace tillhör inte dem eftersom han har svårt att betala skatten. Peter Criss har sovit under en pir. Ja. Hur var det med det där du vet? Gjorde han det lite? Det får man ta reda på själv. Om man har sovit under en pir eller inte. Det finns många härliga videos om det. Du tog ju upp Roger när jag hittade det här klippet där han är så jävla förbannad. Ja, de bjöd väl in både Pirmannen och Peter Criss i en intervju. Det var ju hur kul som helst. Och vi kan ju ta bort Erik Singer och Tommy Tejer. Fast jag får mig att Erik Singer och Tommy Tejer, de är rätt så sparsamma grabbar. Jag får den känslan. Mark St. John var inte rik. Det kan jag säga på en gång. Vinnie Vincent håller på och bygger upp sin förmögenhet sakta men säkert med galna fans som ska betala dyra pengar. Ja. Hej Bernt. Va? Ja. Du ska öppna plånboken till Vinnie. Välkommen. Nej. Jag är medlem i hans nya gratisklubb på Facebook. Den är för oss. Har han en gratisklubb? Ja, det har han. Den är också med i. Jag är också med i den. Har han en gratisklubb? Nej, det är inte han. Det är en annan person som driver den. Det? Är det här Vinnie Vincent Legends eller vad det heter? Eller? Nej. Aha. Den heter någonting med UFO. Någonting, jag kommer inte ihåg exakt vad den heter. Aha, okay. Nej, jag vet ju inte om det är någon annan som driver den. Men jag misstänker det. Om han har en grupp som han tar betalt för så släpper han väl inte en som är gratis också. Det men det kan vara we don't have the money. Okej. Ni får höra nyheterna 2 år efteråt så här. Ja. Vinnie Vincent kommer ut med en skiva. Förra året. Redan kommit. Ja, men den kommer ut redan förra året. Ja, men du pratar om den här nya gitarren. Gitarr Gå nu till vem som är rikast här, Berg. Vem ska vi gissa på, Gene eller Paul? Jag tror Gene. Jag har varit förvånad. Ja, avslöjar Bernt.
Simmons, 400 millar dollar. Ja, han har suttit och googlat nu. Nej, det här kunde jag. Man är väl påläst för fan. Ja, Är Simons rikast? ja. Ja, men det är väl inte så konstigt. Han har ju massvis med projekt. Paul Stanley har ju bara sin pizzaugn han håller på med. Ja, för Gene äger ungefär 400 miljoner dollar. Typ 4 miljarder alltså. Är det inte mer än så i alla fall? Nej, med tanke på att Paul har ju bara hälften. Han har ju 200 miljoner dollar. Så om man vinner på Eurolotto så spelar man nästan i samma liga som Paul Stanley då? Ja. Men det, Då ska jag satsa på det. Nej, alltså 200 miljoner dollar, det är ju fan 2 miljarder. Ja, men du vinner ju. Du hade ju 1,5 miljarder på Eurolotto här för ett tag sedan. Ja, fan, det vet. Då spelar du i samma liga. Då kan du ringa på. Tjena Paul, nu tar vi en pizza. Så du menar att Gene Simmons är dubbelt så rik som Paul Stanley? Okej. Och han Det är har ett häftigt. nytt varumärke som han precis har lanserat. Är Som det jag trodde du röka? skulle plocka nu, Roger. Ja, det är väl det här vinet va? Jajamensan. Ja, är det vin nu Mustang också? Wine. Ja. Ja, han har bara gjort ett vin som han har satt en stämpel på någon skitvin där. Varför? Kan han Han någonting säger om att vin? det här är kvalitet. Det är ju samma sak med hans läskeblask. Den är gjord på äkta rörsocker. Det här är Den har jag haft. inget syntetiskt skit inte. Ja, det köpte jag i Indianapolis. Och hur ska man smuggla det utan att det går sönder? Då tar man kontakt med Johan Carlén som ger dig en bubbelplastkurs. Hur man plastar in saker utan att det går sönder. Och hur var det nu, Marco, med Moneybag Cola? Det var ingen speciell. Nej, jag tyckte inte heller. Jag har några stycken oöppnade. Det finns mycket bättre kolor än det. Men Paul, han är ju i stort sett tjänar sina pengar genom Kiss i varje fall. Liksom, med låtskriverier och allt sånt där. Men hur är det med Tommy och Erik då? Hur lika är de då? Finns det information på det? Jag har inte hittat någon information på dem. Men om man tittar på Gene då, han har ju liksom licensierat massor med prylar liksom med Kiss-loggor på som han tydligen står bakom, så får de andra bara en bråkdel av det för att det är han som gör hela jobbet. Den är ju lite spännande faktiskt. Ja, för jag tror att till exempel kistan, sista vilan i kistan, den tror jag att han låg bakom helt och hållet. Ja, det är ett kylskåp innan du dör. Alltså. Ja, jag har känt på det. Det är ett kylskåp. Du kan ha öl i det så det är kallt och fint. Den var där på Indianapolis. Jag stod och tittade, så kom den där nissen och sa, are you interested? Nej, inte än. Och då sa han, du kan ha öl här och läsk, det är ett kylskåp, okej. Men det är ju som det sägs att first you are coming, then you are going. Men den är snygg faktiskt. Och om jag säger så här, den är inte dyr. För att den har en kombinationsanvändning. Innan du dör så är det kylskåp, ölställ. Kommer kanske lukta illa för att du har festat och sånt där. Men du är ändå död så du känner inga lukter. Och tänker man, jag har för mig att den går på mellan 15 till 20 000. Och svenska pengar. Ja, svenska pengar. Och det är billigt för en kista. Jag skulle just säga det att det kanske vore en bra idé. Ja, så att när jag ska dö så tror jag ska säga till barnen, beställ en sån. Så kan den spela en trudelutt samtidigt också med USB-ingången där. Alltså, rock'n'roll night. Ja, men det har jag sagt till bara. Rock'n'roll night, party every day. Det är det som ska spelas när jag dör.
Men om det stämmer så har ju Gin licensierat över 5000 produkter alltså. Det skulle inte förvåna mig alls. Det är allt När någon kommer med en idé så tror jag att han snappar upp den och så licensierar. Sen om den kommer ut eller inte så har han den. Och är det någon jävla idiot som råkar göra den, då kommer det så här är juristerna här nu. Med stålarna. Då blir det dyrt. Så att J. Simmons, han är smart på det sättet att han är förutseende på den biten. Och det har jag förstått nu när Melker till och med sa att när han hörde att det kom en film så hörde de av sig till SVT och sa vi vill ha filmen. Ja, precis. Skicka en kopia direkt. Så att och han samlar ju på böckerna och han får Destroyer också. Och den har ju synts på Family Jewels. Ja, det syns Kiss i Sverige-boken i hans vitrinskåp och Destroyer i tidningsstället. Så det är lite häftigt ändå att man har någonting vi i Sverige har gjort, Kiss Army Sweden finns hos honom. Det är lite häftigt faktiskt tycker jag på ett sätt. Men då blir ju fort, om vi får backa tillbaka lite grann här. Jag ser ju en enorm möjlighet. Om ni översätter de banden som det finns öl och vin och sprit på och så översätt det till kistor som man lackar. Jag ser enorma möjligheter. För sen är det som så här att alla vi blir äldre och en och annan stryker med. Och skulle det inte vara gött att ha den sista vilan i en Motorhead-kista eller en Kiss-kista eller vad man nu är. Kanske en liten ABBA-kista. Ja, men det värsta är du har ju ingen aning när du ligger där sen. Nej, men det är fint under sista mötet. Det enda som händer är att omgivningen säger han var ju knäpp. Han var ju som han var. Han var som han var. Herregud. In i det sista. Ja, men inte det läckrare än en sån här vanlig vit rackare. Jo, för jag hörde där barnens, min för detta fru dog så de tog en rätt så enkel kista och den var rätt så dyr faktiskt så jag varit förvånad. Ja, den var fin men den låg ändå på vad sa de? 15 någonting. Ja. Då frågade jag faktiskt pojkar, fanns det inte kartonger man kunde välja? Jo, det finns det också. Finns det? Ja. Ja, men det låter häftigt. En wellpapp. Så luktar det illa också. Ja, Marco, nu är vi inne på vad min pappa tyckte medan han fortfarande levde. Ja. Hans resonemang var, vad fan, det är bara att slänga ner kroppen i några pappkassar och så eldar man upp dem. Det är inget att spara på. Nej, det är inget att spara på. Det viktiga är att man kommer ihåg en. Det är det viktiga. Ja. Och nu kan det låta lite elakt när jag säger, men det är inte jag som säger det här är min pappa. Och min pappa ska inte vara dumma mot, för han var en fin människa. Ja, men du kanske tycker samma sak också. Man lägger ju bara över ett sån här kisttäcke tror jag heter eller någonting så syns ju inte kistan heller. Nej. Du ser vad fint det kan bli då. Ja. Så går kartongen sönder. Ja, fy fan. När man sitter där och så ligger... Usch, vi ska inte prata så illa om kistor. Vi kommer hamna där allihop en dag och jag bryr mig faktiskt inte om vad det är för kista. Så att det enda jag konstaterade när jag var där borta att den är inte så dyr som alla tyckte när den lanserades så alla, vad dyr den var. Men jag för mig kostade inte den alltså $5,000 när de lanserade den där alltså? Nej, den har aldrig kostat så mycket. 15 till 20 har jag för mig, någonstans där. Ja, det är ju bara $1,500 eller $2,000. Ja, någonstans. Det enda jag kan tycka är lite jobbigt, det är ju att så som själva dealen går ut på är att du ska köpa den och ha den. Ska du ha det i garaget då eller? Det måste ändå vara bättre att det finns någon av de här. Du tar ju fram den på när du har fest. Ja, det är som du har kalla bira i den. Nu tänker jag hoppa till bandfavoritperiod Harder than Hell. Vad händer där nu då? Det som du fjäskar för det?
Nej, jag fjäskar inte. Det står inte mitt manus det där. Jag upptäckte för några år sedan när jag tittade på massa bilder från Hotter than Hell-turnén. Under en period så hade han alltså metallspikar på armarna. Okej. Jag skickade en bild till er, så kolla på bilden jag skickade till er nu. Vad ser du metallspikarna? Jaså, de där? Är det metallspikar och inte tyg då? Det är inte tyg, för sen får han ju de här silverfärger. Ja, just det. Det här är den här första dräkten han hade utan... Men är det bekräftat att det är metall? Hur vet du det? Var har du läst upp det då? Det var någon jag pratade med som... Jag kommer inte ihåg vem det var. Det var någon i crewet där. Jag pratade med dem på Facebook. För att det där var ju livsfarligt ju. Alltså, de är lite fyrkantiga. Ja, på vissa ställen så sådana stora spikar brukar vara. Ja, för när jag såg den här bilden från början så bara, det är någonting som inte stämmer. Och så tittade jag bara, vad fan, det är inga liksom vadderade silver. Men är alla det? För tittar du på vissa på bilden, tittar du till exempel på höger sida. De som är lite högre upp där, de är mer avböjda och smalare och spetsiga. Men de som är på vänster sida långt ner vid armbågen, de är väldigt fyrkantiga. Så tror du inte att det kan vara blandat lite mjukisar? Så kan det ju vara, men... Så tittar du på skorna också, de har en helt annan, de är runda och ser mjukare ut. Ja, men de där på skorna ser inte ut som metall. Nej, och det är det jag menar, om du tittar på höger arm där, så är de också lite mjukare, medan de som är vid armbågen där, de ser jävligt fyrkantiga ut. Jo, men alltså om du kollar på den där bilden istället, så där vart det ju sen. Det kommer en bild till där nu, så ser du. Ja, men de där strutarna känner jag igen. Ja, precis. Ja, de är mjuka och fina. Men jag tror att den här dräkten är lite en blandning utav både och. För vissa ser ut i den, om du tittar på vänster sida där han håller gitarrhalsen, de som är neråt där. Ja. De är mycket rundare, och så jämför du på motsatt sida. Ja, de är spetsigare på andra sidan. Ja, och de här ser mycket mer kantiga ut. De är inte runda, för de har en highlight där uppe att det ser fyrkantigt ut. Ja. Så där har du någonting annat än en tygbit. Det är bekräftat att det är någonting annat. För de andra har inte den här bekräftade hårda kanten. Nej. Men Bernt, har du reagerat på det här någon gång? Jag har aldrig tänkt på det. Nej, faktiskt inte. När jag ser de här bilderna så tänker jag på de här första åren då man höll på att prova och testa och ha sig. Och ibland var det flickvänner, ibland var det att man har köpt in dräkten ifrån någon av de här BDSM-affärerna på Manhattan. Så jag bara tänkte att men det är väl en utveckling eller någonting sånt. Och sen kom man på att det där var ju inte så bra i alla fall, så då åkte ju spikarna. Ja, för den där bilden är ju tagen precis innan konsert. Jag kommer inte ihåg om det var i San Francisco eller om det var precis innan Cobo Hall i maj 75 där. Jag är lite osäker, det är någon i den tidsperioden i varje fall. Men det är väl helt enkelt ett sätt att kunna utveckla och testa och se hur funkar det här, hur blir det här och så vidare. Men tittar man på den så ser man att det är ett litet mismatch. Det är lite blandat i den där bilden på de här piggarna. Vissa är runda medan andra är kantiga. Ja. Och de kantiga, de kan nog vara spikar. Men det är ju livsfarligt. Ja, ni har ju dödsmetaller haft hur mycket spikar som helst på sig ibland. Ja, så att de har ju klarat sig. Det finns en tredje variant, jag skickar den också så ska ni få se. Här är det mycket grejer, vet du. De bilder du lägger in i podden sen. Ja, de kommer i podden. Ja, här har du då mjukisar. Men det är ju fortfarande, om du tittar på de här, de flesta på vänster sida ser mjuka ut. Ja. Men titta då på den här som är närmare där. Nu ser man inte den, men den highlighten. De ser jättespetsiga ut. Ja, för den ljusa här som är, om jag visar där. Ja, precis. Den bryts inte av, om man säger så. För den borde ha blivit
konisk. Så här Ja, konisk. precis. Och den blir inte det är bara ett rakt streck här till. Så att det är någonting som är rakt bara en lång bit. Och en spik är ju bara så. Ja. Och sen blir den spetsig på slutet då. Medan de andra är ju som sån här jävla glasstrutar allihopa. Men den sista bilden så känns det som spikarna är tjockare än på den första bilden. Vänta ska vi se här. Ja, men det är ju så här, men det är ju så här vadderade grejer så att jag tror de flesta är inte spikar. Den enda som kan vara spik det är de här som är på den här grejen här. Ja. De kan vara det för de har en helt annan skuggning. För titta på de andra så ser du hur det vita highlighten går. Om du nu tänker jag som en figurmålare för då kallas det för highlight. Ja. Det här är vita. Ja, den mjukas ut medan på de här är highlighten lång och rak. Då är det ett föremål som fortsätter att vara rak och inte blir konisk. Så att där hade du figurmålarkunskaperna kom fram. Där. Ja, så det finns ju bra med sånt också. Så att det är olika sätt. Så att, någonting konstigt har han där. Han var lite farlig där med andra ord. Ja. Första tiden. Men är det de dödsmetallerna har varit inspirerade? Shit, han har spikar. Ja, jag har ingen aning, men det sjukaste är att det är aldrig någon som har diskuterat det här någonstans. Ja, det är bara dödsmetallerna som vet om det. Det är vi som har kommit på det. Jo, men Kiss-tokarna brukar jag ha koll på allt sådär, men jag har aldrig men diskussion. jag tror inte man har reflekterat över det. Jag har ju sett den här bilden. Hur många gånger som helst har jag sett den här bilden. Ja. Jag har aldrig reflekterat över att de där är vassa och farliga där. Det har jag aldrig tänkt på. För jag tror inte man reflekterar över det. Men nu ser du direkt när jag pratar om det. Nu ser jag att de ser farliga ut. De ser farliga ut nu. Så att, det är tur att Gene Simmons inte har dem där i alla fall. Då. Det hade gjort ont. På meet and greeten när han lägger handen över den. Så, aj, så får det en spik här. Och lite blod och lite grejer. Skulle Hasse Alfredson en spik i foten? Det är ingenting. Inte om du träffar Gene Simmons, då får du spikar över hela kroppen. Får du spik i axeln, det är någonting annat. Clicktracks. Nu har jag hittat inspelningar från Japan 2019 där du hör i öronen på Kiss. Asså? Så jag lyssnar på Tokyo Clicktracks in ear hela konserten. One, two, three, four. Everybody's gonna move their feet. Get down. Everybody's gonna leave their seat. See, you gotta lose your mind and teach up. Rock city, get up. Everybody's gonna move their feet. Get down. Everybody's gonna leave their seat. Getting late, I just can't wait. In the cloud, you know I gotta hit the road. First I drink, then I smoke. Start my car, try to make the midnight show. Let's go! Get up, everybody's gonna move their feet. Get down, everybody's gonna leave their seat. Tokyo! Wow! Och det var faktiskt en upplevelse som jag inte trodde skulle vara en upplevelse. Okej.
Varför var det en upplevelse för den? Jag trodde nämligen inte att de har alltså en person som sitter och räknar in låtarna live. Jaha. Så när man hör det här metronomen så här tick, tick, tick och så hör man 1, 2, 3, 4 så drar de igång låten. Det är därför Paul i många låtar, man hör han säger 3, 4 så drar de igång. Han repeterar bara det han hör i hörlurarna. Jaha. Ja, det var jätteskumt. Och det roligaste med den här inspelningen är också att man hör när Paul sjunger och inte sjunger. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Tokyo! People try to take my soul away, but I don't hear the crap that they all say. They try to tell us we don't belong. That's alright, but it's wrong. This is my music, it makes me proud. These are my people, this is my crowd. These are crazy, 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 crazy nights. Come on, Tokyo! These are crazy. Det blir dubbelsång i vissa lägen och ibland är det bara enkel sång. Då är det förinspelade som tickar. Finns det här ute? Ja. Jag hittade det av en slump bara. Men hur har det kommit ut då? Ingen aning. Är det någon som är arg på Paul eller? Nej, alltså när jag tittar, det är inte många som har tittat på det heller så att... Men är det äkta då? Ja, absolut. Det är äkta, okej. Absolut. Och det var från Tokyo där jag var också. Ja, det är från Tokyo Dome och sen är det Osaka och sen var det någon konsert till också. Så du menar att i Tokyo sjöng han inte på riktigt på vissa bitar? I was made for loving och sjunger han delar i låten. Man hör ju det. I wanna give it all to you. In the darkness, there's so much I wanna do. And tonight, I wanna lay it at your feet. 'Cause girl, I was made for you. Girl, you were made for me. I was made for loving you, baby. You were made for loving me. I can't get enough for you, baby. Can you get enough for me? Tonight, I wanna see it in your eyes. Feel the magic. There's something that drives me wild. And tonight, we're gonna make it all come true. 'Cause girl, you were made for me. And girl, I was made for you. I was made for Man hör när det är dubbla sånger för ibland så blir det liksom lite fel med orden och såna här saker. Så du förstör min illusion här. Fast Den det här är ju... på den perfekta konserten där Paul Stanley lät så bra. Jaha. Men det är ju så här också, Roger, att jag har ju hört Doc McGee säga i intervjuer att det här är ju bara nys, det här som du säger. Nej, det finns evidens på det här nu. Är det Ace Frehley som har grävt fram det här? Nej, jag vet inte vem det är, men när programmet kommer ut så ska jag lägga en länk till de här också på Encore-sidan. Ja, det var spännande. Jag kan skicka den till er tidigare om ni vill lyssna. Ja, vi måste ju lyssna lite här i podden på det också så att, så att alla hör vad det är för dumheter. Där. Det är det som blir så Speciellt märkligt. ett sånt parti där man hör att han inte sjunger med. Ja, vissa då hör du bara liksom det som är inspelat. Och vissa ställen så hör du att det är dubbla Paul-röster. Okej. Det är inte det att det är stereo då? Nej, absolut inte. Samtidigt, det har ju gått rykten om det där så länge fast han inte vill erkänna det. Och det finns väl rätt så mycket videos där folk har hittat att han inte står vid mikrofonen. Och det här har ju blivit nu
en debatt om det här med clicktracks och inspelningar. Att alla de här så kallade stora 80-talsbanden, de lider lite utav samma syndrom allihopa. Att alla kör med clicktracks eller har förinspelat. Och Motley Crue är väl en av dem på tapeten. Där har Nicky Six har varit på tapeten, Tommy Lee. Det enda jag inte förstår, varför gör man inte Vince Neil när man inte hör vad han sjunger? Men det skulle väl vara så jävla uppenbart helt plötsligt. Shit, jag hör vad han sjunger. Så att i de här inspelningarna så hör man ju till och med någon säger så här: wait, 1, 2, 3, end. Sluta låtarna också. Det var faktiskt en upplevelse. Jag tänkte sen när jag började lyssna på vad är det här, ska jag orka? Jag fastnade alltså. Du fastnade för att du älskar sånt där du satt. Vad är pappret? Du mådde bra då. Jag vet inte hur många som liksom har varit inne och lyssnat på det här. Alltså. Det är du och Niklas Olsson som kommer sitta och dregla där och tycka att det är jättespännande. Glöm inte Alex Berg. Ja, han sitter också där. Oj. Nej, Alex tror inte jag skulle bry sig för att det är nya Kiss. Han bryr sig inte. Nej, jag tror inte heller det. Han ska bara säga, ja men det vet ju alla ändå. Men om det här hade varit clicktracks på 80-talet, då hade han varit och tittat. Ja. Men då behövde de ju inte det. Nej, så det var ju en nackdel i sammanhanget. Ja, så att sista gången man hör Paul sjunga bra, det är väl kanske... Är det på Live to Win-turnén där? Ja, jag tänkte precis säga, det var väl sista spratt. Jag tror att det är sista gången jag hör honom sjunga bra. It's called Magic Touch. Det var 2007 i Australien som var avslutningen. Riktigt bra. Och det skulle vara sorgligt om det kom fram att det var fusk då också. Men det låter inte som det. Det låter väldigt bra faktiskt. Och jag tror inte att det är fusk. Rösten är väl på väg någon gång lite dit ibland. Men det är nog sista gången han inte kraxar. För sen vet vi vad 2008. Då vet vi vad som hände. Det man kan roa sig med också, det är ju faktiskt att lyssna på Live to Win-plattan. Och framförallt med tanke på hur hans sångröst är. Och att han, jag vet inte om det är medvetet eller om det är låtarna som är skrivna sådana, men han tar inte i så förbaskat mycket som han tar inte i på samma sätt. Och vi ska ju lyssna in den där plattan och jag började lyssna lite på den där plattan. För att vi håller ju på med vår albumserie här nu. Och jag måste säga bara lite kort här, lite så här cliffhanger inför det avsnittet när det kommer. Så jag var inte riktigt lika hypad längre på den skivan. För jag tyckte det var inte Kiss och det var inte Paul Stanley. Jag vet inte vad det var och sen började jag titta. Det är ju andra som har skrivit så jävla mycket på låtarna så det kändes inte som det är Paul Stanley bakom, att det är mer att andra har matat honom med låtar. Han har gjort någonting. Men det kändes inte Paul personligt tyckte jag. Det här blir lite grann samma resonemang som har varit nu kring Ace senaste platta.
att elaka tungor vill säga att ja, men han var inblandad i 5% och sådär. Ja, men han har ju gått ut lite och sagt sen först att ja, så är det ju, men han Trickster-killen, han älskar ju mig och han spelar ju som jag. Och sen har han ju gått och sagt nej, det var inte så jag menar. Men så att han råkade nog försäga sig lite för mycket en gång där. Ja, ett lite stalltips till er som har olyssnade plattor ifrån 80- och 90-talet. Det kanske är så att ni ska låta bli att lyssna på dem. Ja, det har ju Bernt sagt efter att vi har gått igenom Ace, Freelys Comet. Då vart Bernt besviken och sa så här, fan, ni har förstört mitt 80-tal. Men samtidigt är det ju nyttigt att höra på det där. Och men clicktracken, det blir spännande. Det var faktiskt en upplevelse. Ja. Så får vi titta vad det är för någonting och om jag klarar av att lyssna en bit på det. Och jag skulle gärna vilja höra den biten där man hör klart och tydligt att det är en röst och som kommer på Stanley in och sjunger där också samtidigt. Ja, i I Was Me hörs det väldigt tydligt. Och det är inte den clicktracken de använde i Australien när jag sa att han sjöng annorlunda. Ja. Utan det är en ren version utan oktavhöjningar och såna saker. I Australien är det en specialversion endast för... Nej, den hörde jag i Dalhalla också faktiskt. Så har du hört den i Dalhalla? Fick vi den fotbollsversionen då? Ja. Åh fan. Men det du ska förstöra för oss här. I Dalhalla var det ju äkta. Han slog ju sig på bröstet flera gånger och det var äkta och slog på gin och allt det här. Och det var också äkta. Ja. Men kontentan var att jag tänkte också så här, oj, hur länge orkar jag lyssna på det här liksom? Ja. Men då får vi titta på det. Ja, jag lyssnar på, det är inga bilder, det är bara ljud liksom. Ja, så får vi titta vad folk diggar om det här och vad det blir för diskussion här. Om det blir helt nedröstad, Roger, och säger alla säger det är fusk, det är inte äkta. Ja, det är Ove precis. som har varit inne och fram och sjungit, säger jag då. Ja, precis. Nej, men det kan bli intressant. För jag tror inte att det är så många som har snappat upp att de här ljudfilerna finns ens en gång. Nej, det tror inte jag heller. För de kanske blockas väldigt fort. Om det inte är så att de har lyssnat på dem och tänkt att vad är det här? Och så har de hoppat vidare. Man kanske inte vet vad det är för någonting som du säger. Ja, det kan det ju också vara. Men det står så här på de här. Kiss leaked in ear monitor feed with click track cues and fake vocals. Det är det som står. Spännande. Mycket spännande. Ja, det där får vi hänga ut och så får vi göra en analys med allihopa där i vår grupp där vad de tycker. Ska Roger äntligen bli hängd här nu på Mariatorget eller är det Gamla stan de brukar ha hängningarna? Ja, Galgbacken. Galgbacken. Är det Gullmarsplan de har? Ja, det är Galgbacken. Nej, Hammarbyhöjden för att vara exakt. Det är ju nära, det är ju åt ditt håll också. Det är inte så farligt. Vad hette Gullmarsplan innan det hette Gullmarsplan? Ingen aning. Nej. Hammarby. Ja, men det var ju tur att de bytte namn. Galgbacken ligger mitt emellan Gullmarsplan och Hammarbyhöjden. Okej. Jag har varit där. Det ligger såna här ättestupa där också. Ruinen efter en sån också i krokarna där. Så du har varit tittat in den redan var du kan möta ditt öde? Ja, det står Tyreshus uppe på backen för det är en backe som är typ så här brant alltså. Oj. Så de bara putt. Ja, den ska man inte gå på vintern med andra ord för då blir det jävla halt i sådana fall. Då hoppar vi till 2007 då, eftersom vi pratade om det alldeles nyss, och Pauls röst. De gjorde ju en konsert på Soboba Casino 27 juli 2007. Ja, det var väl en så här, var inte det en specialare? Det var inte det från början. Det vart en specialare. Ja, det vart en specialare. Ja, för efter soundchecken så måste ju Paul dra till sjukhuset för han har ju hjärtslag på över 200 slag. Det var den. Ja. Hjärtrustningen, när han fick hjärtrustning. Ja, precis. Och Gene går alltså in och säger att
Paul har hjärtproblem så han ska iväg till sjukan. Så frågar de publiken, vill ni att vi ska spela ändå utan honom? Och publiken bara, ja! Ja, han klarar sig, tänkte jag. Men min tanke är så här, och om det var så jävla allvarligt, varför ställer de inte in Åke med? Utan nej, Det kanske inte var allvarligt. Det kan vara att han fick så här hjärtklappning utav stress. Han kan ju vara stressad. Och känner av någonting, och sen har de här läkarna sagt att det är ingen fara med honom. Att ni kan göra konserter. Men jag förstår din tanke att det känns lite konstigt. Men samtidigt, de måste ha fått en bekräftelse någonstans att det är helt okej. Ja. Vi har ju haft värre saker på fotbollsmatcher där vi har haft de här fotbollsspelare som har fått hjärtstopp och alltihop, och fotbollslaget har hur var det när dansken stöp där? Fortsatte de att spela? Nej, jag tror att de bröt den matchen. Eller spelade de första halvlek klart? Eller hur det var det inte han Thomasen eller vad han hette, va? Nej, Eriksson. Han som spelade i Manchester United. Ja, men, men jag kommer inte ihåg. Ja, men det var läskigt. Det var läskigt. Ja, men det roliga med den konserten är att de var ju tvungna att byta ut hela setlisten och ta bort alla låtar Paul skulle spela på. Så att det var ju på den här turnén de körde All American Mania. De var ju där fansen, kommer du ihåg att fansen fick ju rösta på vilken låt de ville ha med på turnén? Nej, det kanske de fick, det kommer jag inte ihåg. Jag har hört talas om det här. Jag vet inte mer än så. Men det var så att de fick ju rösta på ett visst antal låtar. Och då var det All American Man som fick flest röster, så de spelade ju den då på vissa konserter 2007. Tell us a song you want to hear. So here's a song we've never ever played before. And we may never ever play it again. This comes off Kiss Alive 2 on the studio side. This one's called All American Man. Så att antagligen skulle de ha spelat den här också, men hela setlisten var ju helt tillbakakastad. Eftersom alla låtar Paul sjöng på fick de ju ta bort då liksom. Var det då Gene la in Firestarter? Nej. Han stoppade in Christine 16. Ja, vilken klassiker. Ja. Och där föddes nog idén med att Gene har folk på scen, för han bjuder upp fans på scenen i Christine 16 där. Ja, han hade ju ingen som sa till honom att det här är en galen idé. Så att det rabblar upp folk där och ylar i micken. Han gjorde det bästa av det. Han kanske var i chock han också, så att han inte visste riktigt vad han gjorde. Det kan ju vara så illa. Ja, och så slängde de in Nothing to Lose också, som Erik Singer fick sjunga då. Okej, vad häftigt. Det är bra. Ja, Going Blind. Det här låter ju som... I ett liveset så sjöng någon gång. Ja, precis. Det var det jag var ute efter. Uff.
Och sen, Den är ju så seg. ja, sen har de med She och Parasite. Ja, det är bra grejer. Och sen var det då Black Diamond och tar Erik Singer hela låten. Så de fick ju göra om hela sättet, men ändå jag tror de spelar, vi ska se hur många, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. De kör ändå 15 låtar. Hur många låtar han Paul var med på då? Inga. Ja, han fick det innan konserten, så fick han hjärtsnurren där. Det var efter soundchecken. Ja. Men han har ju aldrig haft det sen efter, va? Inte som de har brutit i alla fall. Nej, inte Nej. så han har gått ut och sagt heller eller något sånt där. Det var väl Sharkboat han inte var med på också. Men det tror inte jag hade någonting Nej, för med. då låg han ju med någon influensa eller något sånt där. Det var en, Ja, drastisk, det var någonting. det var en drastisk bild och vi vart nervösa. Hur blir det med Tokyo och allt det här nu då? Ja. Och sånt. Han låg ju med dropp och det såg så dramatiskt ut där. Men Ändå hade han sitt tandläkarsmile där. Så här, jag ligger med dropp där. de som var på den här konserten fick ju se något väldigt unikt i varje fall. Alltså. Ja, det kan man säga. Det var en unik spelning där. Och det var ändå 6 000 personer där liksom. Ja, det är häftigt. Så, då ska vi hoppa till Psycho Circus. Jaha, vad hände där då på Psycho Circus? Vad tycker ni om Psycho Circus-skivan? Det är en stor rund skiva med ett hål i mitten. Ja, men vad tycker ni om själva skivan, alltså innehållet på skivan? När den kom så tyckte jag att den var bra. Idag tycker jag väl att, ja, bra. Den var helt okej. Och man såg fram emot den. Och Psycho Circus-låten tyckte jag var bra. Idag tycker jag väl att, ja, jag vet inte. Jag lyssnar väl på det som är väldigt udda på den, We Are One och The Journey of 1000 Years. Ja, det är de 2 bästa låtarna på plattan. Jag lyssnar på lite udda låtarna. Psycho Circus tycker jag själv är lite tråkig. Ja, vad säger Bert då? Det är en tråkig låt. Jag har inte någon större uppfattning om den plattan, för när den kom då var det ju garderob och... Hade du ingen brevlåda i den där garderoben så att du kunde få ner skivor i den i alla fall? Det gick inte att spela dem i den garderoben, det var ju det som var fel. Jag förstår mig inte på din garderob där, Bernt. Du har den, isolerat det som en jävla eskimo här, det har snöat in. Ja, men Alexander Johansson kommer släta ut med 2016 och jag har försökt och nu under de här åren att komma ikapp med alla sådana här spännande saker. Vad tycker du om Psycho Circus då? Men har du lyssnat på den någonting? Jag tycker nu börjar det låta lite obehagligt här. Det låter lite tvång över. Han har inte kommit dit än. Han är på Hot in the Shade fortfarande säkert. Ja, alltså jag tycker ju den skivan är skittaskigt producerad. Psycho Circus? Ja. Ja, är den så dålig? Alltså, var det inte någon Bruce Fan? Mank eller något sånt där som gjorde något sånt där. Och han var ju duktig på sin tid. Han var en av de stora som var runt där. Och så dåligt var det. Vad är det du vill komma fram till? Att du vill säga bara att den var dålig? Eller är det du vill säga? Skitdålig. Nej, när jag lyssnar på Psycho Circus idag så lyssnar jag på råmixen istället. Jaså, varför då? För att du tycker att han... specialare? Okej. Det är dit du vill komma. Så när du lyssnar på Psycho Circus, då kan inte du bara klicka på den här vanliga. Du måste lyssna på specialaren då. Ja, råmixen, för att där har du alla de här 1, 2 med trumpinnarnas inslag och allting. Låtarna är bättre där än vad de varit på den färdiga produkten. Säger det inte mer om dig som person än om skivan egentligen? Okej, ja. Nej, men jag har inte hört det, så jag kan inte säga. Att någon räknar in, det vet jag inte, ger det någonting speciellt eller låter den annorlunda då? Ja, men alltså låtarna låter exakt likadant, men det är annat basljud, det är annat gitarrljud, det är mycket, mycket tyngre också än originalplattan. Okej. Du tycker Psycho Circus är för poppig annars då? Ja, men den är konstigt producerad på något sätt, det är det jag menar.
So many people tried to help me on my way. So little time and there's still so much left to say. There's no explaining all the things that I've been through. But I finally found my way to you. I finally found my way to you. Now the day is ending and the night begins to fall. Sometimes I wonder if I'd make it back at all. I gave up everything I had and never knew. But I finally found my way. I finally found my way. I finally found my way to you. Remember how we used to hide away. We'd share the secrets of our souls. Turn down the lights and dance the night away. We dance the night away. We dance the night away. Men som sagt, när programmet kommer ut så lägger jag en länk till alla råmixarna så då kommer ni kunna lyssna på dem också. Okej. Så snäll är jag. Ja, vad bra. Ja. Men det roliga är ju egentligen, om man tittar också på Psycho Circus, de hade ju en A- och B-lista, eller producenten Bruce hade ju en A- och B-lista vilka låtar som skulle vara med. Det här var de som var topp liksom. Och sen var det B-listan, det var lite sämre saker då. Och vissa av de här låtarna ligger med i den här mappen också. Och jag förstår inte hur de har tänkt här alltså. Vilka är A-låtar då? Ja, men det är We Are One, I Am Yours. Den släpptes, han hade den i Family Jewel där. Okej. Ja. Into the Void, Ace. Och sen är den här I Wanna Rule the World som dök upp på hans soloplatta sen. Rain Keeps Falling, skitversion. It's My Life, Within. Till och med den låter bra på råmixen. Jaha, men den är ju inte bra den låten överhuvudtaget. Nej, det. Fast det är din demon så den är inte bra. Den är inte bra. Vi ska inte gå igenom allihopa. Han tyckte You Wanted the Best också. Det är den sämsta låten på hela plattan. Nej, alla sjunger ju på den.
Vi är heta, vi ska slå till. Och så kommer det så här, vi är ännu hetare. Det är jättebra. Va? You want the best. Det som är det roligaste på B-listan, så har ni ju med den här Master of Flash. Det var ju en låt som... Vad är det för låt då? Gene köpte ju den av... Vad hette han då? John Montgomery ifrån The Brats. Var det där han spelade? Jaha. Köpte han den låten utav honom för att ta med på Psycho Circus? Nej, han köpte den där redan typ 80. Okay. Och så den första versionen typ från 80 är ju med i The Vault. Men när du rabblar de här grejerna här nu, så då är det ju det här myten om Psycho Circus som vi hade. Det har ju förstått för länge sedan att det var en myt att nu ska Kiss göra en platta tillsammans. Nu är allt som vanligt. Ja, tjena. Nu ska vi göra tillsammans. Vi ska grilla marshmallows och ta en råbiff eller vad som helst. Och ta en öl och diskutera hur låtarna ska vara. Det vart ju ingenting utav det där, för de andra vart ju utlåsta från studion, har jag förstått. De fick ju inte komma in. Nej, precis. Nyckeln var borta. Nej, vi har tappat nyckeln. Men vad gör ni där inne? Vi mixar skivan. Så att det var väldigt konstigt det där. Och det var ju ingenting man pratade om ens en gång när man gjorde press på den där. Det var ju vi har gjort tillsammans. Ja. Och sen kom det ju fram sen när det började koka ihop att det här var ju inte så. Och Peter Criss och Ace var lite sura och så kom ju sanningen fram där. Som jag förstår så är det ju Tommy Taylor och Bruce Kulick som spelar de mesta gitarrerna. Ja. Sen är det han Kevin Valentine som spelar trummor. Ja, men där har vi ju det här vanliga dilemmat där Gene och Paul säger att ja, men Ace och Peter är så jobbiga. Ja, men varför ska ni alltid vara förmyndare av alltihop och bestämma alltihopa? Det blir ju en jobbig situation de själva gör. Absolut. Att man låser ut folk och släpper inte in dem och säger att de är värdelösa. Okej, Peter Criss har väl haft svårt att skriva låtar, för det är alltid andra som skriver låtar till honom. Men så att, ja. Men blir det inte, vad ska jag säga, när man stänger ute dem, är det inte resultatet vi är ute efter egentligen då? Jo, men resultatet blir ju inte den drömmen vi hade. Nej, om du säger Psycho Circus presenterades, jag kommer klart tydligt. Jo, jag vet också att de gjorde det. Det skulle vara gemensamt. Nu är vi tillbaka, allting är lägerelden, marshmallows och alltihopa. Vi ska ha destroyerdräkten, vi ska se maffiga ut och häftig show, 3D, nya låtar där vi alla... Det var det ju inte. Yeah. Psycho Circus, I had very limited involvement. You know, I wasn't invited to the studio. You know, when you hear Paul and Gene talk about it, it's like I didn't show up, or you know, the reason I'm not on any of the songs is because I wasn't asked to be on them. You know, whereas they try to make it look like I was absent. You know, I just wasn't invited to any of the sessions. Och det är så jag tycker är tråkiga med den skivan, att den ger en illusion av att det är någonting, medan det är bara två stycken, det är deras projekt helt och hållet. Ja, fast det är väl inte det lite samma fenomen som hände med Dynasty och Unmasked. Där Peter inte fick vara med. Ja, Peter fick, men Peter är ju ett undantag i den frågan, för att var ärlig mot dig själv och säg så här, hur mycket har Peter gjort på sina låtar? Ja, det är väl inte jättemycket. Är det den gången han har gjort någonting, så är det den här One for All-skivan som man inte kan... Vad hette den? We Are The World eller One for All, eller vad hette den skivan? Ja, den där. Ja, den där. I left the church this morning on my way back home. When I got there, my
My wife was crying. She told me something went wrong. Oh, something went wrong. I sat and watched in amazement how the sky turned so black. People running everywhere, oh so scared. Felt like the world, felt like the world was ending. He sees the light come shining, and he tried to show us all, yeah he does. There's no reason for killing or war. He tried to save us all. Som inte finns på Spotify ens en gång. Du får gå ut på YouTube. Jag trodde jag ägde den, så jag gick igenom och tittade min CD-samling. Vad hette den? Hette det inte Out of the World eller någonting? Hette det inte One for All eller något sånt där? Ja, men var det inte typ en jord med massa flaggor runt? Eller ja, med svenska flaggor och allt möjligt runt där. Och att jag pratar om den är ju på grund av att vi håller ju på med den här serien där, och Daniel tycker absolut inte att vi ska prata om den skivan. Nej, jag håller med om, för det måste vara det sämsta som har gjorts. Den ingår i det där, och då ingår det i en lyssningsprocent. Är den så? För att vi har ju lurats att tro att det är så med de första Thrillers Comet-plattorna. Är det så när det gäller Peter Criss? Eller har vi ändrat uppfattning? Den heter One for All. Ja, det är någonting man får ta rätt på i ett kommande avsnitt av den här podden. Ja. Och så får vi se. Den kanske har blivit bra och fin och fantastisk. Nej. Bernt är optimistisk. Ja. Alltså när han spelade in det där så borde någon ha sagt till han: det här är inte bra, släpp inte ut där. Ja. Nej, men nu får du tänka att han tyckte att det var bra. Ja. Han bjuder ju in sig till sin värld. Det är ju som om du besöker någon. Ska du komma hem och säga, fy fan vad fult du bor här? Det säger du aldrig hemma hos någon när du kommer hem till någon. Ja, om jag tycker det så. Nej, det skulle jag aldrig våga säga. När du går ut så skulle du säga till din partner, fy fan vad för jävligt det såg ut där över. Dit skulle inte komma. Men du skulle aldrig säga det till den personen. Nej. Mår du dåligt så skulle du hitta på en orsak för att komma därifrån. Jo, men samtidigt ska man stå som när alla klåpar och säga det här är jättebra när man inte tycker det då. Ja, men det är han som bjuder in dig. Det här är min platta. Han bjuder in dig och lyssnar. Sen är det upp till dig, gillar det eller inte. Och vi har alltid det här problemet med alla Kiss soloprojekt, så finns det ett typiskt problem, och den tar vi upp i de här poddarna när vi diskuterar. Det är det att man ska alltid ha i åtanke på att det här är inte Kiss. Nej, det är sant. Det har ingenting med Kiss att göra. Ingenting. Det är bara som Ace Frehley på Frehley's Comet, och de är ju bandskivor de två. Det är ett band. Och då får vi någonting som, vad jag vet när vi har diskuterat det, så har vi alla den här känslan att det är någonting som är fel i det här bandet. Ja, så kan det vara med... Vi glömmer bort att det är ett band med en av våra idoler. Och samma är det med Peter Criss. Har hans soloplattor någonsin varit omtyckta utav oss? Vi förstod ju inte 78-plattan. Nu idag förstår du den, för du tar fram den som luftar den, låter den luftas en halvtimme innan i ditt rum, stoppar in den i CD-spelaren, den är färdigluftad. All arom och mystik kommer ut ur skivan, och du förstår idag att det finns rätt så bra låtar på den. Men 78, när du hade bara 2 dina första finnar och du var hård överallt, då förstod du inte ett skit utan den här skivan, för det här var ju ingenting för dig att lyssna på. Nej. En produkt helt enkelt. Ja, men ändå var det den skivan som sålde mest första veckan. Ja, men det kan ju vara att det var ett jävligt snyggt omslag, för det kan vi inte få ifrån skivan.
Det var Nej, det är ett sant. fruktansvärt snyggt omslag på den. Men när du pratar om Frehley's Comet, jag älskar ju första plattan. Med Into the Night och Rock Soldier och de här låtarna. Jag tycker den är jättebra, den skivan. Det blir intressant att höra vad du säger nästa fredag. Ja, du kommer nog tycka samma som vi. För att oavsett, vi la ju upp en liten glimtare där, så är det ju nästan alla har samma åsikter där. Ja, men första Frehley's Comet, den tycker jag är riktigt bra, den skivan. Sen är det skit. Den andra lyfter ju ett steg högre då. Nej, för fan vad dålig. Jaha, oj då. Det finns en kille som heter Carrie Sharaf. Bernt borde veta vem det är. Under ett annat namn. Det ser ut som ett frågetecken. Carrie Sharaf heter han. Eldin. Förlåt? Jo då. Eldin. Eldin? Ja. Eldin. Han var gitarrist i Vasa Express. Jaha, men det bandet känner jag till. Vi alla till. Det är ju Åke på det fanns på skivbörsen. Ja. Ja, de fanns på skivbörsen. Svensk hårdrock. Ja. Ja, det är riktigt bra grejer. Men de grabbarna var ju lite äldre än pojkarna i Kiss. Ja, men Carrie, han flyttade ju 1980 till USA. Och vart ju gitarrist i Billy Squier. Heter Squier? Eller ja, Squier. Squier. Ja, i hans band. Så han spelade in en skiva 81 som hette Don't Say No. För året innan var det ju Bruce Kulick som var gitarrist i det bandet. Intressant. Och det var en notis en gång i en Okej-tidning om att här är svensken som den enda svensk som har provspelat för Kiss någonsin. Jag har inte hittat på den här artikeln. Nej. Men när du säger enda svensk, gick det ju inte rykte om att Yngwie Malmsteen kan ha varit nej, han gjorde aldrig det var bara snack det. Ja. Nu är det här väldigt, väldigt spännande. Eftersom jag vill minnas att i en av de första Roger-inbjudningarna så drar Roger igenom alla som har provspelat för Kiss. Ja, men den här missade jag då. Han uppdaterar listan. Ja. Magnus, du har Roger uppdaterat listan. Ja, men det var ju Åke Eriksson som spelade i Vasa Express. Ja. Sen var det väl, vad hette hon som sjöng där? Är det han som spelade sen i Bedlam? Åke Eriksson. Det är samma Åke Eriksson. Men han gjorde ju även en liten avstickare, ett band som hette Attack. Ja, just det. Han var och sen var han ju den här skräckfiguren som alla trodde att det var Gene Simmons. Blödaren, just det. Sen kunde man tro att det var Gene Simmons. Man såg ju att det inte var Gene Simmons. Men fan. Ja. Men det var ju för att Hans Hartvig är genialisk. Han skapar uppmärksamhet av ingenting. Så vem var det som kritiserade här när Roger gjorde clickbaits? Förlåt? Vem kritiserade Roger alldeles nyss? När Roger gjorde clickbaits så kritiserade en person här i den här gruppen här. Man ska inte göra sånt.
Nej. Nej, och nu helt plötsligt, Hertvig, han är genialisk när han gjorde clickbase på sin tid. Fy fan, Bert. Det där var inte okej. Ja, men han är ju regeln som bekräftar undantaget. Han kan ju, som jag sa, han kan göra allt av ingenting. Ja, men Roger försökte ju här nu göra en clickbait. Ja. Men Han Roger, lyckades, för Johnny håller ju på att köra av vägen i Göteborg. Ja. Han lyckades bra där. Men Roger är fortfarande inte, förlåt Roger, du är inte Hans Attwig. En dag. Precis, en dag. Ja, men det var det med audition. Där. Jag var ju tvungen att ta upp den biten, om jag säger så. Lever han fortfarande, den här killen? Vet vi det? Ja, enligt de uppgifter jag har så gör han det, ja. Ja, men då Hur mycket äldre än Gene Simmons och Paul var han då? Oj, då måste jag kolla när han var född. Alltså, för det... men han var där i New York och spelade för dem då? Som jag förstår så var det så. Vänta, ska vi se om jag hittar något... Lite häftigt. Det är ju en fjäder i hatten att han har varit där. Där har du något att jaga reda på, Bernt. New York, här kommer jag. Ja. Vi betar av alla grejerna här nu. Ja, leta upp honom och få honom att bekräfta det här. Det skulle vara häftigt. Ja, vi har ju några sådana här spännande grejer som ska upp i ljuset, så att säga. Och det är flera personer som vi letar efter. En del är lite svåra att komma över. Men vi klarar. Vi klarar. Och vi har fått väldigt bra källor nu till en person också i alla fall. Den där som du berättade sist om. Vi säger inga namn, men det var intressant det där. Någonting som har påverkat oss alla på 80-talet. Där har ni hur han ser ut i varje fall. Aha, har du skickat en bild här nu? Ja, men jag hittar ingenting... Så. Vi kan visa lite snabbt här, men jag lägger upp en ordentligt. Ja. Det kan inte vara en nytagen bild. Nej, den är nog från den tiden. Däremot så dök det upp ett meddelande här i min chatt precis. Tjena, chatta just med en i Ace Band. De vet inget om Grönan. Ja, men det är bra. Då har vi fått bekräftat att det är ingenting med Grönan ända. Nej. Okay. Det är men Ace Band har inte... Det är ju... Vänta ett tag nu. Ace Band är Genes band. Och Genes band är ju ute och spelar med Gene och inte med Ace. Ja, men de kanske gör en sommartidig turné. Du tänkte inte på det. Så det beror på hur fort han får in pengar för 10,000 volts där. Ja. Han tjänar ju på så mycket streams där. Ja, men om alla pengarna går nu till den här andra farbrorn. Vilken farbror? Ja, han Trickster. Ja, så Mr. Trickster. Så. Jag tror inte att han har nog fått skriva över det mesta till Ace, tror jag faktiskt. Jag tänkte vi skulle dra ihop där nu, säcken här nu. Så nu ska vi snacka lite om Genes operationer och hans förehavanden. Någon gång 80, där måste jag fråga Bernt om, när Kiss var 80, hade Gene Simmons tandställning då? Nej. Och 83, då jag träffade honom, så såg tänderna fortfarande helt normala ut. Alltså inte någon som har varit med tandställning. Men det finns ju bilder. Jo, men han har det här snöret på tänderna som han har. Ja, det finns bilder där han har, och det påstås att det är från Europa. 80. Var det inte på Dynasty-turnén han hade det? Alltså, det hade varit så pass det hade väckt så pass mycket uppmärksamhet. Jag menar, vi vet ju alla när vi har en kompis som har tandställning. Jag menar, det är svårt att dölja. Jo, men det här är bara en sån här tråd som går framför tänderna. Det är inte det jaws. Nej, det är inte så. Den är ju... Det är inget tågräls alltså. Nej, det är inte det. Det är ett tråd och den kan man se på vissa bilder. Men jag kommer inte ihåg om det var Unmasked eller Dynasty, men det är någon gång i den vevan. Ja, men han kan ju bara rätta till att han har haft underbett och så har han rättat till lite underbettet.
Fast det var ju på överkäken. Då kanske överkäken var för långt fram. Han måste rätta till. Eller så är det tänder som måste rättas till. Jag vet ju att flytta på tidigt sig. så hade han ju som en glipa. Alltså du kunde stoppa in mynt på ena sidan. Om det var det han skulle dra ihop för att slippa. Men Ja, det kan det vara. Tänder rör ju på sig. Tappar du tänder där så börjar tänderna röra på sig. Ja. Då kan du få en sån här Tore Skogman-glugg. Precis. Men jag tänkte det var det jag skulle fråga Bernt där. Eftersom Bernt håller på här med Tore Skogman. Ja. Jo, men bara dit en 100 än så länge, så det är dåligt. Nej, men eftersom Bernt var med på den tiden och träffade dem, det var därför jag frågade om... Ja, och jag kan säga i ärlighetens namn, nej, det var inget som jag lade märke till överhuvudtaget. Tänkte du på det överhuvudtaget? Du var ju så uppspelt där ändå. Jag tror inte du tänkte på det. Nej, Bernt. Blir du så till dig i trasan utan när vi intervjuar lite rocktjejer eller när vi intervjuar Melker Becker, att du inte kan hålla dig, eller när Peter Messiah du kan inte hålla. Nej, Gene Simmons, du var helt borta. Du var helt borta. Marco, jag har precis nyligen haft en väldigt fin kontakt med Messiah. Han är en fin man. Han är fin, han tänker på dig. Ja, det är bra det. Och då var du alldeles till dig mjuk i köttet där. Och så. Lite grann då. Ja, men vad har han gjort mer för operationer då? Nej, sen gjorde ju han och Shannon gjorde ju 2007 tror jag det var, när de tog bort rynkorna runt ögonen. Ja. Det här när han såg ut som en kines. Ja, precis. Det skulle de aldrig ha gjort. Förlåt, Gene, men... Ja, men han ser inte, så farlig ser han inte ut. Det är ju värre med Shannon. Hon ser ju ut som alla andra amerikanskor. Så att det... Ja. Jag tycker inte jeans är så... det rättade till sig rätt så bra där ändå. Jo, men det såg inte kul ut precis efter operationen, bilden. Man hade ut sig kines, liksom helt svullen liksom. Sumobrottare som har gått en fight. Så här. Ja, typ. Men det finns ju en till däremellan alltså, som jag vet inte om han måste operera sin näsa alltså. Han måste ha gjort den det. här hooken som han redan fick kritik för på Michael Douglas show. Nej, vad var det? Michael Douglas show, där han sitter och ska spread my wings. Ja, den där tanten som bara... Ja, hon var ju jättestor komiker i USA. Hon var så stor. I got a new rock group for you, Toady. This is their latest album, which I'm going to show the camera right here. But before we see them perform, I want you to meet one of the members of this act close up. Here from Kiss is Gene Simmons. Excuse me while I spread my wings. Oh, yeah, go right ahead. Hey, can we do a close shot of the shoes, please? Look at these shoes. I mean, let's turn them this way so we can see them. That is something. Incidentally, he's up for adoption. I refuse, Cody. Gene, what are you? I'm really just a member of Kiss. You know? Who dreamed this up, this getup? We all did. How many members in the There are group? 4 members. You know, your audience really looks appetizing. Oh, really? Are you a bat? Yes. Actually, what I am is evil incarnate. And some of those cheeks and necks look really good. What? Why the costume? Why the costume? I can tell he's your type, Tony. I can just tell. I really like her bat formation. Open up, Tony.
Is your mother watching today? I hope. Yes, Would it be funny if under this he was just a nice Jewish boy? you should only know. Where you? I do. You can't hide the hook. Och då tycker han så här, fan syns det så tydligt? Ja, för om du tittar på bilden, den från 75 där, så ser ni att han har ju liksom en... Och så jämför den ifrån 82, den är ju helt rak alltså. Ja, men det han har en rätt så... Du menar att han har skrapat lite på näsan där? Det är ju inte så att... Jag har aldrig stört mig på Gene Simmons näsa, för den har funkat i sminket rätt så bra tycker jag. Ja, men just från sidan så syns det ganska tydligt att han har ju liksom en... Vad ska jag säga? Men då är det väl värre med de här näsorna som har svullnat med tiden, som en... Mr. 10,000 volts har. Han har ju rätt så svullen näsa nu för tiden. Men vad jag är ute efter är att det är ju aldrig någon som har diskuterat det här heller alltså. Så här, det här är typiskt... Ja, men jag tycker det är inte så mycket att diskutera hans näsa. Den passar in där tycker jag. Jo, men om du tittar på den andra bilden så har den är ju helt rak där. Ja, men då får han ha en rak näsa där då. Ja, men då måste ju han operera sig någon gång. Det heter skrapat bort lite på benet här uppe, skrapat. Ja, okej. Jag är inte så belevad. Tittar du inte på såna här butcher och sånt här när de gör det? Nej. Ja, men här har han ju den här... Han har ju judisk påbrå, då har man en hook. Hur ska du annars känna igen? Nej, jag vet inte. Men man måste, herregud, man måste ju få vara den man är. Man får ha den näsan som man har. Det är inget som vi ska se. Ja, men nu är Roger fascinerad utan näsor, så låt honom få ha den. Nej, men han måste ju ha stört sig på det som han har ändrat sig. Oftast blir det ju störningsmoment om det är det folk tittar på eller säger någonting som han fick då på Mike Douglas show. Ja, men det har inte jag reflekterat på ens en gång. Någon säger you can't hide the hook. Det är nog inte så jävla roligt att höra det när man är runt 20 där och få höra det att du kan inte gömma din judiska... man ser att du är judisk. Ja, så du menar att det är den där stora komikern, tanten alltså, det är hon som har sett till att alla skrapar näsan. Hon hade ju också så här batwingar, kommer ni inte ihåg det? Jo. Visa, du har också spread your wings. men det är ju en klassiker tycker och sen blir han ju så här, han ska byta ämne där. Helt plötsligt så ska jag titta på publiken så här och då frågar jag helt plötsligt så de ser bra ut. Och sen är det mest den här pinsamma delen som kommer, för de har ju haft då den här kysstävlingen. Ja, just det. Ja. Och så säger han så här, hur var priset? Vi har inte fått priset än. Och så kommer men de kommer få ett ännu finare pris. De ska What was the prize, Vince? The prize? The prize was a trip to Toronto to see Kiss in concert. But unfortunately, the concert canceled out. Unfortunately, that's been canceled, but there's a bigger prize. What's happening is the winning couple, the world champs, will fly out to California, and from there, they're going on an 8-day cruise to Acapulco to recover. So it should be something. What did you think about this whole thing, Louise? Are you pleased that you participated? Oh, definitely. Is this your man here? Oh, for sure. I'm very much in love. Are you? How long have you two known each other? About 6 months. Oh, that's great. That's marvelous. Now, the thing in Toronto that we talked about was called off, am I right? But you never saw the group perform? No, we haven't seen them perform. Okay, we're going to give you a chance to see the group perform right after these messages. We'll be right back. Jag skulle gärna vilja veta, hur gick det med priset? Är det någon som vet, fick de här någonsin ett pris överhuvudtaget och har kysst varandra i så länge som de gjorde? Hur länge det var, och det var så länge. Vänta, jag ska gräva det där. Ja, för att fick de någonsin åka någonstans, de här som kysstes där och hållde på där. Och han var ju väldigt skäggig också. Ja, men... Han som vann, han var ju jätteskäggig. Det måste ju ha kliat överallt fan på henne. Uff. Det är ett bra gräv att ta reda på. Ja,
Fick de något pris eller inte? Eller ljög Gene Simmons att det fanns ett bättre pris att få där? Ja, Så jag att återkommer i frågan. Ja, så att det är jag tycker den är en utav de. Jag gjorde faktiskt en t-shirt där det stod, jag hittade Michael Douglas Shows logga. Så jag har gjort en sån t-shirt till mig själv där det är Michael Douglas loggan och sen är det gamla Kiss från den perioden som står bakom. Jättesnygg faktiskt. Har du tanten med också? Nej, tanten har jag inte med. The Spread. Nej, det har jag inte. Men hon är lite, och gör den showen där. Men han var väldigt stor, Michael Douglas faktiskt. Ja. Han var stor. Och i samma när man ändå tipsar om så här. Det finns ju den här showen de gjorde. De här spelade Deuce, Nothing to Lose, Black Diamond. Det var någon låt till de spelade där. Jag tror att det var She. Ja, och den hette ju någonting speciellt den här. De har faktiskt en YouTube-kanal. Den showen. Jag kommer inte ihåg vad den hette nu, men finns en YouTube. Du kan hitta så många häftiga artister där som man har glömt bort. Och jag hittade ju en artist som jag måste bara nämna för så Bernt blir lite glad här att jag varit uppmärksam. Det var nämligen så att David Bowie var med där. Och så hade han med en kvinna. Och jag tyckte så här, jag känner igen den där jävla kvinnan från någonstans. Vet ni vem det var? Hon hade någon speciellt artist. Det var ju Amanda Lear. Oj! Ja. Och jag tyckte så här, och jag började känna, och så gick jag in och började kolla på den här showen då. Och så tittade jag så vad fan, och så sökte. Ja, det kom ju fram. Det var Amanda Lear. David Bowie tyckte att hon var så fascinerande. Så han hade tagit med sig henne dit. Jaha. Och så uppträdde hon där och sånt där. Så att det finns hur mycket godis som helst där. Men var det på den här kanalen de la upp när det var jättebra bild på Kiss framträdande? Ja, det är den va? Ja, du hittar allt. Och det är deras egna kanal. Och, sånt där. Och sen tycker jag det är fascinerande med Kiss när man tittar på den. Kolla på publiken där samtidigt. Ja, men hur de är lite stela och de går igång faktiskt och är med. Och sen blir ju Peter Criss lite vild på Black Diamond där. Ja, han sparkar väl ner trummorna. Ja, och Bill O'Coy står bredvid bara nej. Inte räkning till kortet. Men jag tror att den där showen var väl en av de första tv-showerna de gjorde. Nej, det var väl Michael Douglas Show som var den första. Jag för mig. Men den här är ju från ungefär den. Ja, de är jätteviktiga. Vi gör så här istället för att vi sitter och killgissar. ABC in Concert. Ja. Nu ska vi se här. Bandet uppträdde 19 februari med låten Nothing to Lose, Firehouse och Black Diamond från det nya albumet i tv-programmet ABC in Concert. Vilket blev deras första nationella tv-framträdande 29 april. Nej, det är alltså då 19 februari. 29 april så var de med i Mike Douglas show. Där kör de Firehouse. Men då är det ju... Är det den som heter då den här ABC in Concert? Är det den jag menar då med den här stora tv-framträdandet? Ja, för när jag tittar så den här är spelad, alltså Dick Clark tv-show. Den hette ju Dick Clarks in Concert. Det var ju ABC Television som producerade den och den var ju från 21 februari 74. Ja, då är det den första. Och så kommer de till Mike Douglas sen. Ja, för de kör ju 4 låtar. Ja, och det är den man ska gå in och titta på och söka fram. För den är väldigt rolig. Det finns så mycket godis där och du hittar sådana här stjärnor som var jättestora på den tiden. För tydligen så var ju även Foghat med där också och Melissa Manchester och Redbone och Kool and the Gang i det avsnittet. Ja, det finns hur mycket godis som helst man där ser. Och det värsta är att det är superkvalitet på det mesta också. Gå in och du som älskar Bowie Bernt, gå in och kolla på det där. Du kommer skratta åt Amanda Lear där när hon håller på och flaxar och ser himlen ut ibland. Du kanske är van med det. Det är ett sätt. Det är bra. Ja, men det var jättekul att se den liksom i knivskarp kvalitet. Ja, det är det som är häftigt. Jaha, Roger, ska vi stänga boxen här nu? Ja, eftersom Bernt börjar krokna nu. Så. Ja, han börjar krokna och då får du öppna boxen någon annan gång sen då med lite historier och sånt här sen igen då. Ja, men den här gången hade vi inget stort tema. Det var mer
små karameller med Roger. Ja, smörgåsbord var det verkligen. Ja, det är det här klassiska smörgåsbordet. Och nu har Mr. Bernt fått matkoma. Det är kört. Karamellbord, mycket socker. Ja, men gräv i det här så vi kom fram där. Ja, med kysstävlingen. Ja, hur gick det där? Fick de något jävla pris? Och fick de för pris? Det får vi se när Roger kommer tillbaka och berättar med bilder, filmer och vittnesmål. Ja. Det ska bli Då tackar vi Roger. Så tack så mycket Roger och ner i grottan och gräv igen då. Ja, jag ska kolla upp det där ordentligt så att det blir bra. Titta, han har redan börjat jobba. Han har inte tid att säga hej då till sina lyssnare sen. Okej. Ja, då tackar vi för alltihopa. Ha det så bra nu då. Tack. Detsamma. Hej.